Bokmässan som är ABF-scen där vi sänder live direkt från Göteborg. ABF är Sveriges ledande studieförbund. Vi erbjuder studiecirklar, föreläsningar, kulturarrangemang i alla kommuner i landet. ABF är på plats på Bokmässan för att lyfta vikten av allas rätt till kultur, för att bredda rösterna i det offentliga samtalet och påminna om vikten av bildning och demokratiska samtal. Alla samtal kommer att spelas in och går att se i efterhand på Bokmässan Play. Jag heter Annika Dahl och har fått äran att presentera årets stipendiater av ABFs kulturstipendium 2021. ABFs litteratur- och kulturstipendium delas ut till personer som inspirerar och ingjuter mod, engagerar och kritiserar och visar vikten på solidaritet. Sedan 1949 har ABF delat ut ett litteraturstipendium och 2014 utökade stipendiet till att också omfatta andra kulturyttringar. Stipendiet syftar till att uppmärksamma kulturarbetare som skapar och skildrar för att förändra. Det kan inte sökas utan delas ut efter beslut av ABFs förbundsstyrelse. Och stipendiesumman är på 100 000 kronor. Och nu tänkte jag läsa upp juryns motivering till årets kulturstipendiater. Årets stipendiaters vackra och respektfulla konstspråk får oss att se det annars ofta osynliga och bortglömda. I Annika Karlsson Bergdahls och Elisabeth Olssons senaste utställning Vi som arbetar med våra kroppar manifesteras en brinnande vilja att skapa rättvisa, och vi ser hur konstnärerna inspirerar och ingjuter mod, engagerar och kritiserar. I flera gemensamma projekt har Karlsson, Bergdahl och Olsson haft som drivkraft att tillsammans skapa för förändring och att genom konsten ge röst åt dem som annars inte får ta plats. Med skärpa och lyhördhet når de ut och rakt in i hjärtat med sina nära och sanna skildringar av människor och lyfter teman som klassskillnader och livsvillkor i dagens samhälle. Med hjälp av Annika Karlsson Bergdahl och Elisabeth Olsson väcks hoppet åter att vi är många som tillsammans kan göra skillnad och att en annan värld är möjlig. Välkomna Annika och Elisabeth och också Malin. Och jag vill börja med att dela ut diplomet till er. Varsågod, Annika. Tackar. Och varsågod, Elisabeth. Tack. Och jag har blommor här. Jag lämnar över dem också. Så, varsågod. Oj, tackar. Och varsågod, Elisabeth. Tack. Och så, och också en blomma till Malin Wegger som är med i boken. Och vi återkommer till det. Och också blomma. Så, grattis! Stort grattis! Det är fantastiskt, det blev ju inramat också som du sa det allra första. Mm. Det är så vackert, man blir helt galen i den här motiveringen. Ja, den är fin, den stämmer väl. Nu är jag lite nyfiken att höra från Annika och Elisabeth först. Om ni vill berätta lite grann om idén till Vi som arbetar med våra kroppar. Var kom själva idén ifrån? Idén kom faktiskt, den föddes, jag såg en film som heter Himlens mörkrum om fotografen Jan Hermansson som var verksam på 60-, 70- och 80-talet och som tog fantastiska porträtt på arbetare. Han var också med på Palmes valturné 1968. Och jag blev drabbad och tänkte att men var är arbetarklassen idag? Varför är den så osynlig i våra medier, i våra offentliga rum? Och jag har gjort ganska mycket utställningar på museerna. Det finns liksom det är alldeles för lite. Och sen så kommer ju också katalysrapporter om hur osynlig arbetarklassen är i våra nyhetsprogram och så. Och även i samhällsdebatten och
vilka konsekvenser politiska beslut får när det gäller höjd pensionsålder. Ja. Osynliga helt enkelt. Så då kände jag att jag ville göra något åt det. Och då ringde jag till Elisabeth. Och du tackade jag. Och var du på samma sätt inspirerad av något tidigare verk eller så? Ja, jag var ju... Alltså, hade länge liksom, jag började som fotograf 1980 och då var det väldigt få kvinnor som var fotografer just då, alltså pressfotografer som jag skulle bli, jag tror 4 stycken i Sverige. Så det var väldigt svårt att slå sig fram, men jag, och det fanns väldigt mycket manliga förebilder och de som hade plåtat just arbetarklass, det var ju manliga fotografer. Men det var liksom de bilderna som jag hade som stilikon att titta på något sätt när jag var ny som fotograf, så de har jag också burit med mig väldigt länge. Mm. Och nu fick du göra en egen version också med många kvinnor i bilderna. Mm. Och Malin, du är ju inte bara en av de starka rösterna i utställningen och boken. Du är ju också till och med ansiktet utåt för hela den visuella presentationen. Vad tänkte du när du fick frågan om att medverka? Jag tyckte det var jättespännande. Jag visste ju inte riktigt vad det var, eller det var genom en annan kollega. Men ja, jag hakar på. Jag pratar ju gärna och mycket. Så att, det var inte svårt att tacka ja. Nej. Och du tillhör ju också den i särklass största yrkesgruppen i Sverige, undersköterskor. Och som är ett otroligt viktigt jobb. Och som du också berättar om i utställningen såklart. Men också ett yrke som ofta presenteras som ett lågstatusyrke och en yrkeskår som man sällan, som man ofta pratar om och sällan pratar med. Och varför är det så, tror du? Ja, varför är det så? Jag vet inte. Okunskap kanske. Man vet inte vad vi gör egentligen, och vi får ju aldrig komma till tal som sagt, utan man pratar med andra högre uppsatta människor. Så att det handlar bara om okunskap. Därför är detta fantastiskt att vi får prata och berätta vad vi gör egentligen. För utan oss så går det inte runt. Nej, verkligen inte. Och håller ni med om, Annika och Elisabeth, att arbetarklassen är underrepresenterad i kultur och media? Och i sådana fall, vad tänker ni att det beror på? Ja, det är en väldigt stor fråga. Men det känns ju som att normen överhuvudtaget i vårt samhälle är ju en medelklassnorm och en... Och normen är också en identitet där man kan, som man kan konsumera sig till. Och identiteten har inte handlat om klasstillhörighet till exempel. Och sen tänker jag att, jag menar, om alla de här rösterna och man, när man organiserar sig, det är ju ett väldigt hot mot det rådande systemet och de som har makten. Så att det är ju också en aspekt, tänker jag. Just det. Att man vill inte släppa fram, för att det kan vara jättefarligt. Mm. Jag känner också något sånt, liksom, att politiken är liksom, just nu hänger ju inte hyror och löner ihop till exempel. Jag vill inte vara konspiratorisk, men det känns ju som man inte vill väcka björnen. Liksom. Och då tar man sikte mer mot medelklassen istället, och att låna till sig lyx och så. Det är ju det vi har levt med de sista decennierna. Så det är sanningen politisk handling att lyfta? Ja, det ser jag det verkligen. I utställningen så får vi möta arbetare som vittnar om långa, intensiva arbetspass och osäkra arbetsvillkor. Och vad säger utställningen om läget på arbetsmarknaden idag, tänker ni? Och vad upplever ni för förändringar som skett över tid inom arbetaryrkena? Kanske vänder mig till Malin först där, om du vill svara om. Ursäkta igen. Nej, men vad de bilder och de röster som görs hörda i utställningen vittnar om ganska hårda arbetsvillkor.
långa intensiva arbetspass och så osäkra arbetsvillkor också. Och vad säger utställningen om läget på arbetsmarknaden idag? Vad ger den för en bild och har det skett några förändringar? Vad ser man för tendenser eller är det en ögonblicksbild som har varit ganska oföränderlig över tid eller säger det någonting också om läget på arbetsmarknaden just idag som är? Jag tänkte på när jag lämnade en liten videokamera till dig för att vi fick inte gå in överallt under coronan. Och när jag fick tillbaka den där lilla videokameran från dig för du fick uppdrag att rusa in och hämta skyddsutrustning. Men det var inte så att vi bestämde att du skulle springa. Men jag såg den här filmen när den kom tillbaka. Att du pratade med folk på vägen och du stannade aldrig och hela ditt tempo var väldigt snabbt. Och det var nästan liksom som... inte en chock, liksom, men jag såg liksom hur ditt tempo var där inne. Att det var hårt. Liksom. Ja, men det är det. Men jag upplever det inte så alltid. Utan det sitter i. När man kommer in så bollar man med tusen saker hela tiden. Och springer, men tänker inte på det. Pratar högt, springer fort, gör tio saker samtidigt. Ja, så är det ju. Alltså, det är ju något man går in i när man går in i sin... Nu ska jag jobba. Nu är det bara så här. Man är ju anpassningsbar också. Och för jag tänkte på... Och det tycker jag har slagit mig överhuvudtaget. Att arbetsmarknaden har ju förändrats. Alltså, och som du berättade om, alltså, tempot har ju ökat överhuvudtaget. Och ni ska dessutom dokumentera hela det här. New public management har ju trängt in även i väldigt många yrken i arbetarklassen. Och allt mäts. Och det är allt från liksom... Ja, men du Malin som är undersköterska och att ni har många fler boende hos er än vad det var för några år sedan och färre personal. Och tala om hemtjänsten där Silvana som är med som jobbar i hemtjänsten här i Göteborg och som när hon började för 23 år sedan hade 6 vårdtagare på en dag, idag 20. Och, eller Koffi som jobbar som lagerarbetare och det finns liksom alltid det minutiöst schema under hela dagen och det är inte så att man liksom kan komma insläntrande 5 över 7 utan exakt liksom och man slutar eller Karin som är gruvarbetare hon börjar liksom 06:48 alltså det är såna exakta tider och man måste hålla det och det tycker jag också är så fascinerande liksom. Ja, men som också du berättar Malin, att ja, men du kommer liksom en halvtimme, 40 minuter innan du ska börja jobba och dricker kaffe och sitter med dina kollegor eller, och får rapport och, så här, och byter om. Ja, men hur många kontorsarbetare kommer liksom 3/4 innan de ska börja jobba för att dricka kaffe? Utan det ingår, så att jag tycker att alltså, arbetarklassen är under sån press. Och att de villkoren har försämrats. Och det var nästan så här lite symptomatiskt att du inte uppfattade frågan, tänker jag, hur villkoren har förändrats. Därför att du beskriver, för att du beskriver också hur villkoren har förändrats så att det blir snabbare, det blir mer att göra. Men att man vänjer sig så vid det också. Så ja, att man kanske inte, det är svårt att... Ja, man kanske inte ens märker förändringen över tid. Men att vara anpassningsbar måste man ju vara. Flytta på ett pass från dag till kväll, jobba över, gå in extra... Det fattas personal. Just nu också under den här tiden så är det ju bara att göra det. Ja. Men just det här också, det här, att den viktiga delen i ett arbete är att ha social kontakt med sina arbetskamrater. Att det måste ske på fritiden. Det är ju egentligen en del av jobbet för att kunna arbeta bra tillsammans. Att det var ju många yrken som det visade sig att man kom tidigare för att få sin sociala kontakt med sina arbetskamrater. För att man inte hinner det under man får arbetet. Inte göra det på arbetstid. Nej. Liksom. Nej. Det tycker jag är en sån här riktigt stor varningsklocka. Liksom. Ja. Hur utnyttjad man blir. Samtidigt som det är jätteviktigt med arbetsgemenskapen. Ja, det är det jag menar. Just det. Och hur får man den om man inte hinner prata med någon? Nej, och det måste man göra på fritiden, på obetald tid. Liksom. Ja. Inom arbetarrörelsen har det ju traditionellt varit mycket fokus på den manliga industriarbetaren när arbetaren ska skildras. Men i utställningen så medverkar ju verkligen en bredd av arbetare. Och hur gjorde ni urvalet av medverkande i utställningen? Fanns det några fördomar som ni var liksom måna om att bryta med i utställningen? Berätta. Du får berätta.
Jo, men alltså, jag brukar jobba så. Dels har jag ju en bakgrund som journalist och jag har gjort många utställningar tidigare. Och vill ju att det ska vara en bredd och att man också ska krafsa på fördomarna. Och här är ju jätteviktigt, hur ser Sverige ut idag? Och nu har ju ändå, för de vi ser i vi som arbetar med våra kroppar, det är ju människor som har ett jobb. Alltså det är ju lite traditionell arbetarklass, alltså man har en fast anställning och så vidare. Och det är också ett val från min sida, att jag ville visa hur har de det idag. För att prekariat, och vi vet att det finns en fruktansvärt osäker arbetsmarknad. Men det här, de här blir ju någon slags förebilder, men också lite mer traditionell arbetarklass. Och då var det viktigt att det är människor med rötter i andra kulturer eller andra länder, och unga och gamla, landsbygd. Och att träffa, det är ju väl valt då att träffa Karin där på, som jobbar i ett väldigt mansdominerat yrke som är fortfarande, och där det också är väldigt mycket manlig norm. Så att hon bryter ju mot väldigt mycket. Så att det var väldigt viktigt med urvalet. Men också inte liksom, Malin är ju lika viktig som, jag menar, det är Sveriges största yrkesgrupp, undersköterskorna. Och det hade varit jättekonstigt. Nu har vi ju tre stycken undersköterskor med i utställningen. Det hade varit väldigt konstigt om det hade varit tre män, liksom, eftersom det är så många kvinnor. Så att man får inte heller liksom bara göra tvärtom. Men nej, just det är precis. Viktigt med bredden. Och att det också inte... Det är faktiskt ingen mer från Stockholm. Nej, ju. Det är få utställningar, tror jag. Ingen Stockholm. Det är därför ingen vill visa den i Stockholm. Nej. Det så, ja. Men det var faktiskt, vi skulle haft det, men det var som sagt då när coronan slog till. Vi kom uppifrån. Vi hann ju med Kiruna, Luleå, Boden, Gällivare. Och sen så kom vi tillbaka till Stockholm. Och då undersköterskan skulle inte göra där, hade fått corona. Och sen så lokföraren, de var jätte... Ja, så att det blev inte så. Nej, precis. Det kom en pandemi emellan också som gjorde det praktiskt svårt, kan jag förstå. En fråga till er alla. Vad hoppas ni att utställningen ska skapa för känslor och tankar hos besökaren? Jag vill ju beröra. Jag tror att om vi ska förändra det här samhället överhuvudtaget, så måste vi beröra. Och så att när jag gör mina texter så försöker jag på något sätt ligga så nära de som berättar, så att man ska kunna känna igen sig och få in de här människorna i sig. Liksom. Både att bara känna igen sig, men också att liksom beröras och tänka att det här måste vi göra någonting åt, det som är dåligt. Men också känna kraften och se stoltheten och allt det som finns också. För att det är inte så att alla vill något helt annat i sitt liv, utan väldigt många, ja, men som du, Malin, brukar säga, att du har ju valt det här, du vill liksom inte bli chef eller något. Men det är många som tänker att ja, men det här gör man bara ett tag, eller alla vill göra någon klassresa eller så. Men jag vill att det här, det ska väcka respekt liksom. Men villkoren måste många gånger förändras. Och det är ju samma med Elisabeths foto, att man blir ju bara berörd. Ja, synliggör är ju mer med kamerans del. Det är det ju. Och det var ju också frustrerande under corona, att inte komma in och ta de här bilderna inne när folk arbetar på riktigt, liksom, att få de bilderna. Men det är också strängare idag att släppa in fotografer. Det fick man på 60-talet då, när Herman tog sina bilder. Då fick man gå runt. Men idag finns det alltid en PR-chef som går efter en fotograf och säger du får fota dit, men inte dit. Så det är också väldigt svårt. Men dessutom var det coronan då. Så att... Malin, har du någon tanke på? Ja, vad ska jag säga efter detta? Men precis, beröra. Och som bara att visa boken liksom på arbetsplatsen var ju bara, men wow! Liksom att fasiken var bra. Vi är bra. Bara liksom att locka människor att vilja jobba med människor. Och mitt yrke då, med den sköraste människan som finns. Våra gamla. Precis. Liksom.
Ja, det kan ha funnits flera syften, men att lyfta och beröra, har ni verkligen gjort det. Fantastiska bilder och texter. Jo, det är ju genom att beröra, om man blir berörd så förstår man ju. Alltså det kan komma så mycket ur det som är... Vad har ni fått för feedback från besökare på utställning eller... Ja, det är ju jätteroligt tycker jag, för att nu har den är ju fortfarande i Gävle då, det är ju första platsen. Och utställningschefen där, hon säger att det är bara helt fantastiskt, för att det är en helt ny grupp som kommer. Det är män som är äldre, medelålders och över, dessutom utan sina fruar, och de har ofta inte varit på ett museum sedan skolåldern. Det är väldigt roligt tycker jag att det är en ny grupp. För att känna igen sig själva. Ja, förmodligen, och de stannar. Men sen är det jättekul, utställningen ska visas på Rydals museum som ligger i Marks kommun här. De har alla niondeklassare är inbokade. Det finns 17 niondeklass, alltså klasser. Så att det är ju också en jätteviktig grupp att man liksom pedagogiskt arbetar med och talar om de här sakerna inför unga. Men alltså, jag har varit med på massa föreläsningar digitala under våren, och det har varit fantastiskt, att väldigt mycket positivt. Och vid ett tillfälle så satt det var för GS-facket, alltså skogsarbetare och sågverksarbetare, och det satt ett helt gäng surmulna män. Jag tänkte, hur ska det här gå? Men de blev jätteberörda. Berörda och stolta kanske. Ja, också. Precis. Ja, fint att höra. Ja. Det här projektet har ju gjorts med stöd från både ABF och LO. Och en bred studiesatsning kommer också ske nu under hösten. Och kan ni berätta lite om den och hur man gör för att få mer information? Om man till exempel vill att utställningen ska komma till ens arbetsplats. Precis. För att det är den stora utställningen som jag turnerar. Jag har ju jobbat så tidigare i mina projekt att jag vill att man ska jobba på bred front. Det är därför jag också skrivit en bok. Och från början så var ju tanken då att det skulle vara typ en liten utställning som skulle turnera runt. Men eftersom då ABF och LO engagerat sig så mycket i det här, så just nu så är det 17 stycken mindre utställningar som turnerar. Bara här i Västra Götaland är det 7 som då är i ABF och LOs försorg. Här mest ABF. Så att det bästa är att höra av sig då till ABF eller möjligtvis till LO, någon LO-studieansvarig. För att tanken är ju då att de ska ut på arbetsplatser, föreningslokaler, på olika ställen för att liksom köra igång, och sen så släpps det ju snart då ett stort studiematerial som för att börja diskutera de här sakerna, och det kan ju hända mycket i en studiecirkel. Absolut, det vet vi på ABF. Precis. Därför det här är ett så toppenbra samarbete. Och slutligen, om ni vill svara på det, varför, nu har vi varit inne på det på egentligen alla frågor på ett eller annat sätt, men varför är en sån här utställning så viktig? Och vad kan den skapa för förändring? Och hur kan den skapa förändring? Det var många frågor. Ja, det var många frågor. Ni kan välja en av dem. Jag tänker, bilder är ju liksom väldigt viktigt. Att se bilder av arbetande människor. Bilden ser man ganska direkt. Eftersom vi inte får se det så ofta, så kan det i långa loppet synliggöra. Verkligen, och det är ju inte bara att det är bilder sådär, utan det är ju att du får ju sån total kontakt, så att de tittar ju på oss liksom, de kräver respekt liksom. Men Malin hänger ju på Länsmuseet i Gävle 4x6 meter. Alltså. Ja, jag såg det faktiskt förra veckan liksom, när jag var där. Det var mäktigt. Man får passa sig liksom. Man ser det över hela stan. Så att, jag tänker det, både de här starka bilderna, men det är inte bara bilder, utan det är människor som där du lyckas fånga det, att det här är människor som kräver respekt, och det ska de ha.
Verkligen. Men just också att vara allvarlig på bild. Så var det ju på 60- och 70-talet också att man var väldigt allvarlig på bild. Sen kom det liksom under 90-talet en sväng upp, sekelskiftet, liksom, att alla liksom skulle le och vara glada. Och nu är det ännu ytligare. Mm. Liksom, nu har vi ju filter och allt möjligt liksom, för att det ska vara ännu glattare. Så det är också väldigt viktigt när man tar såna här bilder som fotograf också att få allvaret. Mm. Och fast man behöver inte se arg ut, men liksom, det här är på riktigt. Liksom, det är otroligt respektfullt gjort, tycker jag. Vad har ni fått för reaktioner från de övriga medverkande på både text och bild? Det är ju det är människors egna ord. Och du, precis som du sa, du ligger så nära. Man känner det. Ja, det är, jag är jätteglad för. Och det, för mig var ju jätteviktigt att det var ju flera stycken som fick läsa eller höra sina texter innan. Och Koffi då, som är lagerarbetare, när han gör den så här, nej men nu börjar jag gråta. Och då tänker jag, jo men då... Så att jag är en jättefin respons både på bild och text från de medverkande. Eller hur, Malin? Ja, jag är så imponerad av den här boken. Så det är, jag tycker den är så jävla snygg. Mm. Jag är skitstolt över att har jag sagt det, har jag berättat det? För det, är liksom, det känns som att det står rätt. Det var så här jag sa. Ja, det sa du när jag läste liksom upp för dig. Ja. Ja, just det, att du förvaltar det och fångar ja, upp det som du har i dig. Att ge form åt det. Ja. Okay, ja. Det är Annika duktig på. Mm. Ja, verkligen. Det var den sista frågan jag hade till er. Och jag vill avsluta med att tacka er alla för att ni kunde vara med idag och gratulera till det fina priset och tacka för den fina boken och utställningen som vi hoppas ska göra skillnad i samhället för människor såklart. Ett stort tack till er och sen något avslutande ord också kom jag på. För detta var dagens sista sändning från Folkbildningsscenen på Bokmässan. Och imorgon så fortsätter vi seminarieprogrammet här klockan 11 med samtalet Får man tycka illa om sitt arbete? Och tycker du att det här samtalet var intressant så går det bra förstås att gå in på ABFs hemsida och se hur man gör om man vill starta en studiecirkel till exempel. Gör gärna det. Och tack alla ni som har varit med och lyssnat både här på plats men också via länk. Tack så mycket.